5, 4, 3. Ja, men han var låg innan han kom där också. Om 5 sekunder. 4, 3, 2, 1. Det är nämligen. Spring. Det är nämligen som jag ska ut. Bra där, man. Fan. Bra, uttryckt. Utsatt, utsatt. Tänk, tänk, tänk. Ja, så att den uppflyttar. Inte så mycket. Nej, vi står här. Fattat. Det är fullt mot att flytta sig mot den jävla grejen på marken. Hur gör du? Bo på tanken. Fattat. Ubotank. Halt, halt, halt. Ja, ja. Bra, jag stack in med henne på... Jag ska byta rätt henne på. Bra externals, please nu. Jag har ingen bärg här. Så slag. Här tar du sånt på portalen. Alla inte på skall. Utan på henne. Jättebra. Kom igen. Har vi... Har du angstig? Jag har sågat den. Det var styrt. 35 sekunder. Inga range till Melina. Damn, vi har massor under Firestorm. Bara dra allt vi har under Firestorm. Jag har barrier redo, tror jag. Jag har 3 lives. Jag har Ancestor Guidance. Alla ni som allting. Har. Allt. Helst allt. Jag har Blazing Raiden. Firestorm om 3. Inne med dig. Kommer jag ha det spått? Jag har Firestorm som min belogen. Ut igen. Ut. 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 Kom igen nu. Pusha nu. Han har fått allt. Ta. Wolfson fallit.
Jag swingar henne, säk, om någon kan. Obetanke. Jag tar tag. Obetanke. Det här var less. Ja, det kan du ta upp här. Så den här bra där du har nu, nästan nu. Bästa alla i ditt bästa. Jag tar tagit svåld som fyra. Foga boss i tre, det är tre. Fokusera på oss. Ja, bara lite. Den spring in i mig lite, bra boll med dem. Kom igen, så jag bra jobbat. Bra! Yes, snack. Bra jobbat.